Ja, då är det dags för en semestervideo igen och denna gången är det Preikestolen. Vi åkte alltså ifrån Kjerag ner till Lysbotten och väderomslaget var ganska tydligt. Och jag kan säga att när vi åkte tillbaka från Kjerag så filmade jag lite grann också och det är ju återigen helt fantastiska vägar här i Norge. Så att jag lägger in lite utav tillbakaresan också. Jag hann inte släppa på ett. Nej. Det är sant, har du fått upp farten? Vi körde alltså ut till Stavanger ända ute på kusten och så hade vi en vilodag där. Vi såg oss om och åt lite god mat och tog ett par öl och så gick vi och tittade lite grann på lokala konstverk, sånt där som man gör när man turistar och så lite hantverk också. Det var ju en rotsträng då och en flersträngad skarv på en oljepipeline. Men sen så var det dags för Preikestolen. Nu har vi precis parkerat bilen på parkeringen. Preikestolen är på väg upp, bokstavligt talat, redan. Och själva vandringen upp mot Preikestolen, det är mer att beskriva som en lång kö in till GKs i Ullared fast i uppförbacke. Det var inte alls så belönande som Kjerag. Men sen när man väl kommer upp så är det ju en fantastisk utsikt på hyllan. Jag får lov att säga att Preikestolen är lite farligare. Det som vi har här är en väldigt trång passage där alla måste passera och som ni ser är det inga räcken eller så någonstans utan man får ta det försiktigt och se till att man har ordning på allting. Och man går ju på hyllan upp hela vägen och det är mycket bra vyer. Ja, här var det kommers. Det är bara en korvkiosk eller en glassförsäljare som saknas. Jävlar vad folk här. Men parkeringen var ju full när vi kom så kan man bara förvänta sig. Som ni ser är det högt, riktigt högt. Ja, vi hade med oss lite mat även hit denna gången. Det kan man behöva ha. Det tar ju trots allt några timmar även till Preikestolen. Även om det inte är riktigt så långt och framförallt inte så brant som till Kjerag. En del är försiktiga vid kanten och hasar sig fram. Och håller ordning på sina barn men på
På sina ställen är det ganska smalt och en del står ju helt obehindrat 25-30 cm från kanten bara. Så det är olika. En sista liten vy och sen så, om ni har tittat ända hit så tackar jag så mycket för titten och avslutar Norge-reportaget för denna gången. Tack så mycket och hej! Det är högt, faktiskt. Jag får inte